Mattsson i Kultur och Dramata 1. Därefter samma vittnas. Match mellan Pontus Pärres, Stenisund, Fyrsund och Nico Mikkola, Sikara Helsinki. Mata 1. Första matchen mellan Ron Only och Prince Perez Juleklubb mot Marcus Flink, Lama Aci. Nästa match matchar är Pojo till 55 kilo. Match mellan Erik Ahlgren, Sörmlands Juleklubb och Nico Mikkola, Sikara Helsinki. Matchar är. Därefter sen på matta 2 tar vi mellan Oliver Bergfalk på länge och Erik Lynäs, norsk judo. Seger på matta 3 blev Jönkvän Levens IK. Nu match på matta 3 mellan Anna Svensson, GK Enighet och Frida Karlsson, Tanums IK. Därefter på matta 3 så kör vi klart flickor 57 kilo och börjar då med bronsfinalen. Första där går mellan Mona Jakobsen, norsk judo och Maja Valtré, Täby IK. Matta 3. Match därefter samma veckas mellan Mattias Låtansson, Östersund mot Geir Bjerknäs, norsk judo. Seger på matta 4 i Daniela Brosé, vinner igen. Nu kommer flickor 63 kilo. Mellan Sandra Bark, Borås och Kajsa Simonsson, Enighet. Och därefter match mellan Michelle Wilson, Staffanstorp och Linda Ingering, Södertälje. Thank you.
Tobias Mårtensson från Östersund mot Joakim Kroberg, enighet. Seger på matta 3 blev Ina Iversenors judo. Nu match på matta 3 mellan Sofia Deffer, Nelbotan och Sara Sedak, Alingsås IK. Matchen därefter på matta 3 kommer gå mellan Nana Lennemark i Eskilstuna IK och Sinöve Holm, norsk judo. Nästa match, matta 1, tar vi 85 kilo. Match mellan Ludvig Brygård, Salko Judo Club och Hjalmar Ulf, Ludvig Judo Club, matta 1.
armbågen är. Det måste förändra det. Segermatta 2 och bronsmedalj. Pontus Granlund, Tyresö. Nu match på matta 2. Timmy Klasen, Södra. Och Alexander Backen, Norsjöbo. Matchen därefter tar vi en semifinal i bollen 14 på 55 kilo. Och den går mellan Michelle Dahlin, Iko Södra och Eirik Venäs, Norsjöbo. Back.
segermatta 3 med Frida Karlsson Tavlund Söderström. Nu matchen med Matraka Polonio Lidköping mot Ina Iversen Västerbygden. Matchen är till och återkomna matchen med Sofia Leppen Medokan mot Nanna Lennemäcker Eskilstuna. Sjukvårdare, matta 1.